Filmar den? Ja, det filmar. Här är det Sebastian. Och det här är Salt. Och gissa vad han ska göra. Ska fucking narta upp salt i min näsa. Alltså, Kolla här hur mycket jag använt för att jag gjorde det förra gången. Han ska använda sugrör. Och sen in i näsan för att sniffa upp det. Det kommer bli kul. Det kommer bli kul. Så kul. Det här kommer ta lång tid alltså. Om man gör som du gjorde förra gången med fingrarna. Och just sådär då. Måste vara lite tjockare. Gör det tjockare då. Sådär tjockt ska det vara sådär det här gången. Okej. Åh, fan vad äckligt det kommer bli. Idiot kommer bli fräsch. Han är modig. Han är modig. Inte som jag skulle aldrig våga göra det här. Okej. Jag måste bara säga att du garvade ihjäl mig sist han gjorde. Det finns bara Titta, ingen kolla kvar. Ja, fan så. Okej. Nej, alltså jag måste göra lite tunnare för det där kommer inte få... Plats i sugrör. Visst, det kommer inte få plats. Det kommer bli ta för med mycket. fingrarna, ta med fingrarna. Sådär. Nej, vet du. Ja, sådär. Sådär, perfekt. Okej. Det kommer hinna sperma för hans näsa sen så det bara... Ja. Okej, du räknar. 3, 2, 1, okej? Okej. 3, 2, 1, kör. Jag drar nu på riktigt. Jag kommer dö. Hej. Vissa hur det kommer rinna. Det rinner. Det är inte kul att se det. Det brinner. Trevligt. Ägg. Åh nej. Det brinner. Jag gråter. Jag ser det. Jag säger du tänker på mig. Så jag svär, om du fortsätter så här, du kommer dö i framtiden. Det här var andra gången jag gjorde också. Vet du hur jobbigt det? Jag ska få fucking... Tänk dig, det där är bara salt. Bara salt till mamma. Testa med peppar då. Din mamma gjorde 2 gånger. Prosit. Ska vara äckligt. Tänk att jag ska ta upp det här. Jag ser att du blir röd i ansiktet. Jag skojar. Okej, det här var inte fucking kul. Det här var fan inte kul. Jag säger att det där inte skulle varit kul. Första gången visst det var kul, men alltså andra gången mamma sa jag trodde min näsa började brinna. Använder du inte andra näsan? Jag vet inte. Vilken annan näsa? Som du sa tidigare, vilken näsa ska jag använda? Jag ska stoppa nu. Nej. Det här var salt challenge, säger vi. Men det kommer mer sen.